Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till spelet Shady Part of Me. Efter ett otroligt misslyckande i förra avsnittet där den där fågeln flyger och hånar mig. Den rent av hånar mig. Ja, det är ett jättemisslyckande. Jag lämnar det bakom mig. Vi går vidare och så lyckas vi med någonting annat. Det blir jättebra. Jag kommer nog gräma mig över det där hela avsnittet. Jag kommer klaga på det. Nej, det ska jag inte göra. Ah, jag ser direkt vad jag ska göra. Nu får du ta och ställa dig på den här. Jag behövde i och för sig inte dra tillbaka den. I got your back, Jack. Så, ooh. Nice. Det var lite coolt. Flip, flop, flip, flop, flip, flop, flip, flop. Tap, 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 tap. Whoops. Flippity, floppity, flippity, floppity. Vem är det som styr de här grejerna? Där är väl en liten spark. Kan du göra det här? Det kan du hoppa upp och sätta dig på att jag kan göra. Åh, titta. Om jag... om jag drar den där. Då kommer den dit. Och så gör jag så här. Så. Och så... Hej! Den fick jag. Okej, nu känns det lite bättre att jag fick den där birdien. Mår du bättre? Ja, det gör jag faktiskt. Den här killen, han mår faktiskt bättre för jag fick en fågel. Allting blir mycket bättre om du får en fågel. Keep up. Rappa på. Så, lämnar vi dig där. Tar vi dig. Try harder. Alltså, ja. Tack. Vad inspirerande. Vilka inspirerande texter. Försök. Gör mer. All right. Nu kommer vi till ett nytt område. A nightlight to guide you. Om du tar den. Det var ju lite magneter. Coolt. I can take the magnet. Så, och så springer jag. Halle, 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 hallelå. Men nu är jag lite nyfiken på vad som händer om jag drar den här. Upps, okej. Okay. Lugn är fin, lugn är fin, lugn är fin, lugn är fin. Aj! Det där var inte rätt. Men varför vill jag ha den där uppe för? Ja, du tar inte någonstans. Vänta. Här höll jag på att missa en grej. Jank! Tänk om du missar den där. Orimligt. Men, ja. Givetvis. Den här ska ju... Så flyttar den här hela vägen. För den ska ju hit. Och så hur som helst så ska den ju vara här. Men. Jag tror inte att den, alltså lilla flickan ska dra i den där spaken, utan det är bara skuggan som ska göra det. Så det är, ja. Ja, ibland så gör man saker och ting svårare för sig själv än vad de behöver vara. Hade jag inte gått och tagit den där birdien, då hade jag inte fått den nu. Här har en till birdie. Kanske bra att liksom gå i förväg och kolla vad man ska göra. Jag tar mig inte förbi där. Men den birdien ska jag ha. Hey little birdie. Tvidvitt. Åh, kolla. Så. Okej. Okay. Gör så här. Aj, jag klättrade in. I
helt fel sak. Så, nu gör jag så här. Nu kan du springa hit. Kan du stanna där och så ska du klättra ner. Tippetitapp, tippetitapp, tippetitapp. Och så ska du ta den där. Plutt! Jag hjälpte! Jag var duktig! Ja, faktiskt. Smart, smart. Smart tänkt. Bra tänkt. Inte bara smart tänkt. Bra tänkt. Let's go. Okej. Okay. Jo, kolla. Jag kan hoppa hela vägen hit. Men okej, du blir inte styrd av den. Du kan ställa det där. Elektricitet. Åh, hej! Ja. All right. Let's go. Om jag ställer mig på den. Aha. Oho! Det är till mig. En liten fågel. Det var det värsta. Det var det värsta. Hej! Men jag tar mig inte förbi där. Då gör vi så här. Du får ta och ställa dig där. Jag tar mig inte igenom där. Men om vi gör så här. Om vi tar och ställer dig där. Det här är ju inte en lösning. Jag tar mig inte förbi där. Men jag kanske skulle kunna dra den här hela vägen dit. Det kan jag göra. För om jag ställer mig där nu. Och så ställer jag mig på den här. Då kan... Oh my god! Då kan lille plutt. Skuggan. Hej! Ställ sig där. Det är nice. Då har vi löst det. Så. Fixar vi den där. Nu kan jag inte... Kan inte trycka på den där än. För då kommer hon och kola vippa. Vart vill du stå nu då? Du kan nog stå där. Det kan du göra. Och jag behöver göra så här. Jag behöver dra den hit. Du står där. Så. Och så tar vi den här. Om det, nej. Jo, det här kan funka. Nu ska vi se här. Nu står du där. Det här funkar inte alls. Eller hur tänker jag? För jag vill att hon ska stå där. Men om jag går därifrån, då kommer den sänkas. Oh my god, det gör den ju. Och jag kan inte dra den här hitåt. What? Hur ska jag ta mig förbi den där? Jag måste ta mig förbi. Kan jag putta ner den här? Nej, kan jag inte göra. Oh my god. Det är elementärt. Det är så elementärt. Det är så enkelt så att det blir... Det är så enkelt så att det blir vadå? Karamba. Så. Ska det här vara en sån här grej som man ska göra väldigt snabbt kanske? Kant. Jag lyckas inte. Jag har fastnat igen. Men hur kan jag fastna? Det här. Kan du bara stå där? Varför gjorde jag så för? Det där var inte bra. Tror jag. Den måste stå där. Men nackdelen är att jag kan inte ta mig runt. För den här... Åh! Oh. Där hade vi en sån. Men jag tar mig inte förbi den här. Vänta. Om jag gör
gör så här. Ja, oh my god. Och alltså ibland är det verkligen, alltså det är tilt i hjärnkontoret. Det är verkligen tilt i hjärnkontoret. Det är helt helt sjukt. Hur kunde jag misslyckas med det där? Så fatalt. Så. Ja, jag behöver inte ens, den behöver inte vara där. Jag ska bara gå vidare. Jesus Christ. Wow, alltså ibland. Ibland undrar jag hur det verkligen står till med mig. Alltså när, titta. När den enklaste lösningen är så långt borta. Men oftast är det så. Man försöker göra saker och ting så mycket, mycket svårare för sig själv. Det händer fler än en gång. Men jag tänkte säga skam den som ger sig. Men jag gav ju faktiskt upp i förra avsnittet. Med fågeln där. Men jag tror att jag förstörde för mig själv. Jag hade ändå inte kunnat lösa det. Jag tror att det är så. Jag väljer att tro att det är så. All right. Om vi puttar den dit. Och så går det dit. Vad händer då om jag... Okej. Okay, då blir det shish kebab av dig. Nej. Ska jag vara snabbare? Nej, jag kan inte. Jag kan inte. Rewind. Kan jag gå förbi den här? Nej, det kan jag inte. Vi ska inte dutta den där. Vi måste göra så här. Oh my god. Du får inte vara där. Så. Så. Måste göra så här. Ta den här vägen. Nej. Hur hade jag tänkt att det här skulle gå? Jo, det gör jag. Det kom jag på. Du ska gå före. Du ska stå här. Och sen drar den där. Så. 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 Oh my god. Det har varit lite väl hårt. Stå där. Så. Vi tar en åt gången. Var sak tar sin tid. Men nu vill jag ju ha den där. Och det är inte omöjligt. Eller? Är det? Det är det inte. Om den får stå där så står den där. Och så gör vi så där. Och så går du bort. Nej. Du får ställa det där. Så. Yank. Yank cranky. Så, nice. Let's go. Flip flop flip flop flip flop flip flop flip flop flip flop flip flop. Tap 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 tap. Följer den här efter nu, det gör den. Åh! Okej, jag trodde att den skulle försvinna. Jag vet inte varför. Leave us alone. Hur tar jag mig förbi här då? Det kan jag inte göra. Det är för att jag måste ställa mig här. Så. Och så ska du gå dit. Och så går jag hit. Jag ställer mig där. Redo! För allt. Nej, inte allt. Men det mesta. Vad gör detta öga? Okej, här. Här har vi någonting. Som ska gå på tid. Gör sådär, så. Tap, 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 tap. Ja, vi gör så här. Vi ställer dig här nere. Så puttar vi dig dit. Nej, ursäkta. Ursäkta mig. Fel håll. Så. Jaha, den åkte. Okej, nu försvann den. Är det någon liten birdie som kommer att komma fram här? Någonting säger mig att det kan finnas en liten chans att det kommer att komma en birdie. Fast det borde jag sett den redan innan, när den var i sitt nedre läge. Jag gillar dem inte.
Vilka då? Fåglarna. Alla gillar fåglar. Wow, det här var nice. Men du måste flytta den dit. Och du måste flytta den dit. För då kan du dra i den här. Yank! Åh, nej! Då ställer jag mig där. Vad tusan hände där? Ah. Ta den så. Sådär. Annars går det inte. Annars går det inte. Men nu måste jag ju ta mig vidare. Vad händer nu om jag drar den här? Nej, gick inte. Så. Hem. Kan inte fippla den. Inte den heller. Då är det nog så här. Då tar du den. Så. Ta och tappa. Så, du hoppar dit. Du står där. Du flyttar den dit. Så. Lätt som en plätt. Får du stå där och vänta. Var det inte missa någon fågel nu? Jaså, de har valt att låta oss vara. Där har vi en fågel. Den vill jag ha. Den är i ljus. Oh my god, det är jättemånga fåglar. What? This is crazy. Oh, hi! Går de här... Aha, så fort jag kommer i närheten av de här, då kommer de att tändas upp. Visst är det så? Så är det. Det här är ju ett plåtträd. Inte det vi letar. Men hur ska jag lyckas? Hur ska jag lyckas lura dem här? Det kommer inte gå. Den tänds så fort jag kommer i närheten. Om jag går hit bak. Då ser de inte. Eller kan det vara så att jag ska försöka kunna tajma in... Det kan vara så att jag kanske hinner tajma in den där. Oh my god. Yes. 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 Jag skulle bara tajma in den. Jag skulle bara tajma in den. Det är helt... Amazing. Amazing. Try harder. Jo, jag tackar jag. Jag löste det. Jag löste det ganska snabbt ändå. Jag var lite imponerad av mig själv. Ge mig en klapp på axeln. Duktigt, Patton. Duktigt. Flipp, flapp, flipp, flapp. Tap, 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 tap. Flipp, flapp, flipp, flapp. De kanske bara vill att vi ska må bättre. Okej, där har vi... Hörru du, är du verkligen kvalificerad för det här? Spånskalle. Okej, vi ska ta och putta in... I fel håll. Den ska nog puttas... Kan jag ens putta den här dit? Det kan jag göra. Så, vad händer då? Då kan du ta dig upp. Nej, jag ska... Nej, men titta, jag flytt... Det här var ju spännande. Very exciting. Yes. Ja, så spännande var det faktiskt inte, men det var lite roligt. Så, prutt där. Så. Och hej. Let's go! True! Sanningen. Sanningens ögonblick. Birdisar. Två till och med. Ska vi lyckas ta dem? Jag vet inte. Om jag lyckas ta dessa birdisar eller inte, det får jag ta reda på i nästa del. Och så är det faktiskt. Vilken cliffhanger. My god, det är helt sjukt. Vad händer förresten när jag står på den här?
Okej, vi gör den här. Nej. Jag måste stå typ där. Nej! Ska jag måste stå där? Där kan den kanske. Plutt, plutt, plutt. Okej. Okay. Jag är så ombytlig. Men hur? Ah, just det här. Vi är klart den här. Vi är klart den här. Det får vara så. Hur klart den? Det vart ingen cliffhanger. Det vart inte en cliffhanger. My god. Det var så lätt att lösa det där. En djup sök. 55 och 98. Jag ändå lyckas med hyfsat många. Ja, men här får jag ta och sluta. Tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp. Skriv en kommentar och se till som prenumerera på kanalen. Om man inte redan gör det, givetvis. Det är super gratis. Kostar inte en spänn. Instagram här nedanför. Följ oss där. Jättenice. Superkul om ni gör det. Också gratis för den som undrade det. Så ses vi i en helt ny video till nästa gång. Det är jag som Pattan. Hejdå!